Oh, nee. Oh, ja, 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 ja. Oh, da war ein Tee. Komm, komm, komm. Ich muss Spindler auch so. Oh, det är fina. Hej och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Generation Zero. Det är jag och Jawstang som är ute och utforskar Sverige på 80-talet. Och det är fina det här. Och det är fight! Sitt ner i det. Vad hårt det där tog på mig. Skadades du? Ja, jag har 66 kvar. Hände? Någonting hände, jag har 66 liv kvar. Nej. Jag healar. Så. Oh, ah, det kommer den! Så nu är vi i Ibeholmen Castle, heter detta stället. Ja. Undrar om det blir markat på kartan när vi är här? Nej. Fast nej, okej, det kommer som en liten kamera typ som man ser vad det heter eller vad. Men, oh, combat! Ah, han skjuter! Där nere var han. He died. Jag ska sluta ta upp pistolammo nu. Jag har för mycket sånt. Let's open this. Nope. Nada. Tänk om man hade suttit en kille där inne. Vad man hade skitit på sig. Ja, hello. Är något i bilarna här? Nej. Någonting på denna sidan. En väska. En jacka. Take all. Det var inte så mycket. Dörrjäkel öppnade inte inåt. Eller mot mig. Ah, det är så drygt. Öppnade inåt menar jag istället. Vad hittar du? De ser oss, de ser oss. Någonstans. Vi är gula. Jag tror att de är uppe på. Där uppe. Uppe på, där uppe, nu. Uppe där, uppe, på, uppe. Uppe på, där nere. Uppe, nere. Ska ha en jäkla dörr. Oh, kika det igen. Och här. Find the location of the skarvenbunker. Oh, norra Saltholmen. What? Det är lite sidequest då kanske. Ja. Det var en tänkte annan vi... Vantage 8. Det var en annan kikare tror jag. Var det det? Nej, det var det inte. Drop item. Behöver inte ha två. Nej. Okej. Okay. Ah, här! De är utanför! Ah! Oh, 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 oh. 17 HP kvar. Oh my god. De gör ont. Det är någon som skjuter på mig igen. Uppe. Var är de? Uppe, han står på kanten där. Där ja. Varför skjuter han bara på mig för? Nu så. Det är en till också. Är det? Ja. Ser du markern? Jag klättrar i berg här nu. Bra. Indiana Jones. Indiana Jones. Här är. Nu kommer. Take him. Oh. Jag har inga shotgunskott kvar nu. Det är lite jobbigt. Jag har 5. Det är jag som sa att fan vad mycket ammo vi hittar. Mm. Här är. Det är mig. De droppar ju bara picadollammo ju. Ja. Fan, vi kanske ska kolla igenom lite överallt. Kan man okay. Komma upp dit? Ja, ja, vi kommer nog runt hela skulle jag gissa på. Ja, det känns så. Undrar om det är fint. Där har vi! Oh, vilket HS! Han dog illa kvickt alltså. Ja, han hade small fuel cell. Här kommer vi nog ner så. Det kommer! Ja, det är folk från alla håll. Eller robotar. Och det är 4 stycken. Jajamän. Det är 5 stycken. They dead. Nej. Va? Ah, men alltså, snipen är så dålig. Den har ingen accuracy. Jag har ingen ammo! Aj! Jag dog! Nej! What? Han, nej! Jag har 12 HP! Han knockade mig! Åh, oh, bra! Quickscope!
Jag är låg. 13 HP. Och det Och där var inte. Kom. Då, de har små spindlar också. What? Oh jäklar. Jävlar vad ont det här gör. Vart är han? Var är du? Jag är här borta. Lever du? Ja. Jag tror att det är en till också. Jag klippte en spindel. Ja, samma här. 203 såna här typ här. Jag undrar vad de gör, de små jävla containern. What? Jag hör en spindel. Kolla det här som ligger här. Det kan man inte plocka upp, men vad är det där? Ja, det kanske är vapen från de där robotarna. Vad är det som låter? Det låter som en sån liten spindelgrej. På taket. Ja. Och nu blir det ljust. Nu blir det ljust. Jag tror inte det blir ljusare än så här alltså. Ja, men nu är det ljust. Solen börjar komma upp. Hur kommer du upp på saker? Min gubbe kan inte hoppa. Du är som groda utan ben, du är hopplös. Jajamän, hopplös. Hopplös. Okej, nu ska vi se vart vi ska. Här är en till. Precis framför dig. Men han är död då? Och han vi tog den nerifrån. Ja, det är han ju. Fan, det var många här alltså. Det var jättemånga. Han går upp för trappen här, spiraltrappen. Man får vara lite försiktig med sina skott och sånt. Ja, faktiskt. Det var noll saker här uppe. Jag har noll shotgunbul. Samma här. Några sniperbular. Mycket. Så vi har utforskat hela detta stället utan att få någonting. Ja. Ja, och i och för sig, vi fick ett nytt quest. Ja, det fick vi. Logly. Jag har levlat upp också. One can only hope. Find the location of the Skarven bunker. Skarven? Need also even can mention the bunker with the codename Skarven. Skarven. Recently fell forest in. Workers barack. Säg fast, vart är bunkern då? Locals know about the existence of the bunker. It is somewhere on the norra Saltholmen, close to Saltholmen Church. Vart var Saltholmen Church? Ja. Iboholm. Salthamn ligger ju längre fram, så jag tänker att det kanske kommer på vägen då, antar jag nästan. Mm, ja, södra Saltholmen. Mm, det ligger väl här nere då typ. Och norra Saltholmen är här borta, ja. Det kanske är långt dit vi ska. Ja, där står det ju södra. Ja, men då kommer det längre fram. Oh, fall damage. Vi pinnar vidare mot min tvåa där, eller? Ja, det kan vi göra. Jag ska bara se hur jag kommer ner härifrån tornet. Utan att dö. Det kan vara bra. Det kan vara bra. Okej, snipern behöver jag... Där gick jag... inte att hoppa! Jag tog fall damage. Not good. Vi behöver uppdatera våra snipers för de här sög. Ja, de var inte jättebra. Så. De går ju inte rakt, tycker jag inte. Nej. Man siktar mitt på dem och så träffar du ändå inte. Här är en stuga. Fall damage! Yay, älskar fall damage. Går inte komma in här. Det gick inte, nej. Här är flygande gräs. Ja, du. Ja. I love it. Snyggt. Oh, vad man buggar ut utav det. Har du märkt det? Jäklar vad jag rubberbanda. Du har väl rätt genom skogen här? Jag har fastnat. Nej, nu kan jag gå. Nerför de här. Ja, men här var det slut. Jag skulle väl inte ta fall där, men kör vi. Precis när jag sa här var det lugnt så tror jag att jag var jättenära på att ta fall där. Alltså det sjuka är att det känns som att man är i Sverige i det här spelet. Ja, ja, verkligen. Man får verkligen den känslan. Jag önskar att vi kom in till någon typ stor stad. Stanna där. Det var stup. Ja, en stor stad, ja. Oh, farm. Mm, jag såg med den.
Hej, kommer vi ner men, här? Jävla vad högt det är! Jävlar, du höll på att butta ner mig. Nej! Jo, jag tog... Vill inte på mig nu. Jag var inte ens du gick förbi mig så jag studsade på dig. Och på att glida ner. Nu måste du erkänna att det är ljusare ute. Nu är det mycket ljusare. Men det känns inte som att det blir dag liksom. Det här känns ju bara som gryning typ. Ja. Vi ser vad vi kan hitta här då. Ja, en liten farm. Mm-hmm. Jag tycker nästan att du borde spåna såna i skogen och sånt med. Man är inte riktigt rädd förrän man kommer fram till ett ställe egentligen. Nej, faktiskt. Det är såna monster. Det är bara fan. Ja, de har sett oss också. Yes. Wait. Vart ser han? Och en traktor! Säger killen som jobbar på traktortidning. Jajamän. Du har någon weird fetish för traktorer. Jag ser dem. Wow, vad nära han kom! Han kommer mot dig! Jag springer! Lord. Jag skjuter på mig. En till. Jag försökte glida med, som i Apex, men det gick inte. Jajamän, samma här. Han springer. Nej, jag har ju köpt ett skott! What the hell? Det kommer en till. Ja, jag kastar en firework. Nu tror jag att de är döda. Ja, tror jag. Men det här var ju Stenhaga, by the way. Vi hade något quest här, va? Tror det. Nu levlar jag upp också. Skill point gained. Yay. Kan de inte droppa något annat än pistolammo, alltså? Ja. Pistolammo. Jag vill ha shotgunammo. Ja. Måste nästan in i logen här uppe. Här finns det, känns som att det är jättemycket loot. Faktiskt. Makeup. Och här har det ju varit ett camp. Jag hänger med dig. Lika bra att loota samtidigt. Oktober 10. Jäklar. Oh, här har vi en shotgun igen. Är det en ny shotgun? Måste jag Nej, det måste vara samma. 1,4. Jag fick en ny pistol. Eller? Yay. Oga. Möller PP. Nej, den ser inte ny ut. Typ så. Hur får jag plats i inventory här nu då? Rifle scope. Vad gör de här ens? Small fuel storage cell savage from the wreckage of the storing machine can be placed on the ground and used as an explosive one shot. Det gick ju inte i man. Droppa. Det här är en liten shot. Nu så. Jag försökte också droppa det. Så vi hittar så mycket ryggsäckar. Kan vi inte få en större ryggsäck? Lite. Måste sätta points i det här kanske. På backpacken menar du? Ja. Det är kanske inte är omöjligt. Där ska vi se. Inquisitive mind contact. On på den så drop item. Oh, gör en small picking. A small pack of battery cells rigged to trigger an electronic magnetic pulse when hit. Yay. shotgun ammo please. Mösser hunting rifle. Är det den vi har? Ja, det var det. Vill ha nya grejer? Mhm. Nu är vi i stallet här. Med köttkrokar. Simple first aid. Och vi fick en gasmask. What? Det fick inte jag. Jag vill också ha gasmask. Explosive gas tank. Nej, den ska vi inte ha. Den var jättefarlig. Skjut på den. Se vad som händer. I did. Är det något här inne? Shotgun-buler. Och massa ammo i den här. Åh, jäklar ja. Det behövdes. Så har vi lite. Här ska du bara sluta. Jag bara sluta puttas. Jag får stå här inne tills du har lootat klart. Ja. Mer ammo. Ja. Oh, en hunting rifle silencer. Oh. En har vi, va? Eller? Ska
kolla vad vi har för silencer. Alltså jag tänker att det bör ju vara det vi har på. Ja. Är det här spelet early access nu eller är det hela? Jag vågar inte svara på det ens. Nej. Bam bada bam bam bada bam bam bam. Hunting rifle silencer. Nice. Det är ju... Det här betyder ju att man måste gå och loota samma saker båda två för att man får egen loot. Mm, det var därför jag följde efter dig och körde samma ställe. Man kan tända och släcka lamporna med, tycker jag. Det kan behövas. Och det står mjölk här. Så med, det är en massa mat på bordet. Jag är hungrig faktiskt, så att... Här, saltgurkar, potatismos och köttbullar. Åh, jäklar vad gott. Ja, så kolla här, potatismos, köttbullar och saltgurka. Det är så gott ut. Ja, det är inte dumt alls. Nej. Inte direkt. Tack. Läder. Övervåning, kollar. Radio. Det är låg. En bandspelare. Hej, lyssna. Det har varit jävligt stressigt här. Jag hör inget. Kom ner. Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. En ledtråd. Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vänta. Vi hörs sen. Det var ett inspelat meddelande. Så om du vill ha story så lyssna. Om du kan få igång det. Anita. Hon pratar på svenska med. Nej, är det sant? Ja, ja. Coolt. Jag har ju ingen HP såg jag. Jag måste äta. Fick du inte igång den eller? Nej. What? Jag ville inte. Jag är något i badrummet. Kan man se sig själv i spegeln? Nej, det kan man inte. Va? Man ser skogen utanför. Kolla, i spegeln. What? Scary. Hallå, flå. Men vad lite loot det var inne i huset. Det var ju ingenting typ. Det var bara Anita som babblade där ju. Ja, Anita... Jag blir inte intresserad av. Nej, och du fick inte ens höra det så. Nej, hon brydde sig inte om mig. Stege. Ska jag inte ha. Ingenting där. Jag ska inte förvåna mig om vi får ett quest att gå hit sen när vi har gjort det. Ja, ja, säkert. Jag har kommit halvvägs mot Saltholmen eller vad fan det heter. Ja. To err is human. Ah, vad nice! När man kollar mouse over på den här skylten så översätter den. Står det to err is human. To err is human. Inte to error is human eller något. Nej. To err. De var pirater i Sverige förr i tiden på 80-talet. Jajamän. Okej, det här gjorde ju inte så mycket där. Nej, vi pinnar hitåt då. Vart ska vi nu då? Ja, det låter bra. Det ser inte ut som att det är massa mycket, eller några mer hus direkt på vägen. Nej. Jag ska börja ställa in sen att jag ska kunna scrolla för att byta vapen. Om det går så är det rätt nice. Ja. Vi slår sönder silos, det kanske är en kista där. Jag tänkte exakt samma sak. Jag förstod det. Åh, vad lord. Men vi pinnar väl vidare dit då? Ska vi avsluta detta avsnittet? Så tar vi oss vidare dit och så syns vi där i nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni har kollat på detta. Glöm inte att tumma upp. Glöm inte att prenumerera på både mig och Skäggfobi. Så hörs vi i nästa avsnitt av Generation Zero. Hej då. Ha det gott, hej.